Är det var visst idag som sista raten på bostadslånet blev betald. 23 år. I 23 år har man arbetat för att få bort lånet på bostaden. Dag ut och dag in. I sitt anletes svett. Men nu är den vår. Man skulle sälja huset nu. Så ska man få 215, kanske 220 000 euro i handen. Men just har du ju betalat bort lånet. Jo, men om man skulle sälja huset nu och betala bort andra mindre lån och amorteringar och räkningar, så skulle man kanske ha en 200 000 kvar. Ponera att man skulle flytta ut till stugan och bo. Till stugan för att bo? Man skulle leva sparsamt, klara sig på en 1500 euro per månad tillsammans med frun. Man skulle ta vatten från brunnen och ström från vinden och solen. Man skulle jaga hare och älg, fiska. Fri från alla skulder och ansvar. I havets famn. Lugn och ro. 200 000. 1500 euro i månaden. 18 000 i året. 11 år. 133 månader. Och utöver allt det där skulle man till och med kunna få arbetslöshetsdagpenning åt frun och mig. 23,16 per dag. Lägg det till de 11 åren. Det blir 133 månader. 4 000 dagar. 92 640. 61 månader. Det blir 5,146 år. 16 år. Och 3 månader. Det skulle räcka mer än väl tills jag blir pensionerad. Du ska kunna kasta in handduken nu genast. Ei huolen häivä. Jag är 50 år. Och inte en enda dag arbete mera. Inte en enda. Jag är fri. Fri. Vad tänker du göra? Den TX-koden borde fås klar. De ville ha den till oktoberleveransen när de här försäljningskillarna hade gått att lova. Nej, just det. Vi har ju hela kalkylen för TX-koden kvar. Jeps, jeps. Jeps. Borde få ner kalibreringen till 13,5 åtminstone. Ja, vi kanske får ännu lägre om vi riktigt försöker.